Hejsan och välkomna. Alldeles strax är det dags för säsongsavslutningen av På rymmen. Och här i studion finns en salig blandning av både rymmare och spårhundar. Glada människor, schysst stämning. Det finns inte mycket mer som behövs. Festen kan börja. Och rymmer ikväll, stor säsongsfinal, möt alla rymmarparen och se det mesta av det bästa. Välkomna till finalkvällen av På rymmen. Vi har ju nästan alla spårhundar här. Några är förhindrade av resor och annat. Men merparten är här och alla rymmarna under hela säsongen är här. Och Göran ska ta hand om dem. Jag har ett... I kväll är det kalas. Ja, så att jag har ett förkläde till dig här. Så jag tänkte att du skulle ta hand om baren där uppe bara. Så att du inte slabbar ner dig när du är så himmelens fin. Klackarna i taket! Nu går jag till baren! Det finns alkoholfria alternativ. Det lär göra det i alla fall. Ja, vi ska alltså ha en stor galakväll här. En stor finalkväll. Göran tar hand om förfriskningarna. Vi har mycket att visa. Mycket att kora. Men innan vi gör detta så ska vi ta en liten titt på livet på rymmen. Nu är det äkta på rymmen alltså. Oh, vad härligt. Vad härligt. Det känns himla skönt att få lite triple action i munnen. Här kommer den nya fräscha Jalle och Helge. Oj, oj, oj. Alltså aktivitet, bara aktivitet. Det är 10 000. Snacka om att jag är nojig. Ja, du tyckte hur det skulle. Ja, tjena, det är Mickes brorsa Karin. Jag hörde att han har fått ett tips. Nu är det krig. Otroligt skönt att vara här på Gotland. Var det Claire? Hallå Claire, alla kan ni tipsa, vi är på Gotland. Ni går tipsa, kom och ta oss. Va? Hon är ingen chans, chanslöst, hon är Claire. Jag snackar till huvudet. Kommer att blåtira imorgon. Men det är bara bra. Alltid redo. Nej, de får de ingen betalt för. Man kan stå och spela homosexuell, kanske kommer någon. Ska du med på en liten sväng om kanske? Jag tycker det är kul. Här är kärlek. Här är kärlek. Ny gifta. Jag visste det. Alltså jag visste det. Det här är helt fantastiskt. Snyggt jobbat. Jag lurar honom att det är brandkår som kommer. Tjena. Jag heter Robban Asperger och letar efter rymmare. Bob. Men det är helt och så, där är det för äcklig arom som hela din kropp utsöndrar. Ja, Björn Eriksson heter jag, gammal riksbrichef. Vi
har ett par brottare som kommer hem till dig och ska göra om det till en bandyklubba. Ni får ta precis vad ni vill. Tack alla ni som hjälper oss på rymmen. Ha en bra dag. Hej. Den där som du håller i händen nu ska runt munnen. Fäkta. Ja, jag tycker jag... Så fan! Ja, är det? Oj, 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 oj! Det är smugigt här, vet du. Runt genom hela, vad är det någonstans? Saltängen, vet du. Det är bilar överallt. Känns väldigt fel. Bilen startar inte. Det är helt otroligt, jag fastnat i snön. Vad är ni? Går upp, Chichachki och jag. Sayonara! Pojkar, har inte mamma lärt dig att städa upp det? Han är trött idag, Roman. Vi är på väg, vi är laddare, laddare. Jag ringer beställa bord i stadshotellet. Sjönt där nere, nu kommer han. Ja, men fan det som kommer. Det är rymmarna! La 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 la. Vi ska dela ut priser i 5 olika kategorier. Vi ska visa massor av bilder. Dels det bästa av det vi har kört under hela våren. Men också en hel del av det vi inte riktigt har vågat visa. Ni kommer förstå vad jag menar lite senare. Men vi ska börja med att träffa de hjältar som var ute förra veckan. Det är Anna och Annette och det är Tobbe och Tony. Ja, välkomna, vi ska knö in oss här. Så det är lite trångt i soffan där. Här har vi alltså en del av de motpoler som finns i Sverige. Därför att Tobbe och Tony, ni hade problem så fort ni kom till hemtrakterna hos Anna och Annette, nämligen på västkusten. Där är man jäklar i min BD, inte 08 alltså. SJ och Devalla, det är inte kärlek. Nej, det är inte kärlek. Nej, vad hände? Nej. Så fort vi hade klivit på tåget, alltså det tog 10 sekunder, så kommer han, ni rymmare va? Vi tänkte, här är lugnt. Då går ni av och köper era biljetter precis som vanligt folk. Och helt skogstokigt. Vi får inte på kameran, vi ville ha med det här på film, men det gick inte. Sen försökte vi utanför, men han... Och det här vägrade de alltså att hjälpa till med? Han hade laddat i flera timmar bara för att säga nej till rymmarna. Nej! Kör! Anna och Nett, varför är det så här? Hade ni problem när ni var på östkusten? Ja, den första kvällen så kommer vi till ett hotell som heter Birger Jarl och vi betalar 320 kronor för att få sova där. Och det var i Stockholm. Ja, så att det finns ett visst mått av rättvisa här. Ja. Är det annars lättare när man är ute och är tjej upp på rummet, tror ni? Ja, eller har det funnits 4 tjejer på ett ställe och en kille så har vi självklart gått till killen. Ja, tjejer inte vill jag hjälpa till. Nej. Det är de inte? Nej. Jo. Nej! Vem av er var det som tatuerade sig? Moi. Du har gjort det, ja, men här, upp till bevis. Det var stundens infall. Ja, jo, det var inget övert. Tjenare. Det är lugnt, jag har kollat. Laserbehandling 2000 så är den borta. Men du har tänkt låta den här sitta för resten av livet här nu? Ja. Men du har inte så mycket att välja på förutom en laserbehandling då? Ja. Ja. Tjejer, någonting ni ångrar innan vi går vidare här? Någonting ni ångrar under veckan här? Nej. Ni hade så roligt som ni kunde ha det. Fruktansvärt. Fantastiskt menar du? Ja. Det var sorgligt när det tog slut. Ja, det var sorgligt när det tog slut. Men även en programserie måste ha en enda, precis som alla människor. Men det tycks inte ha det här symptomen då när man ska titta på vad som har hänt under våren. Här kommer mer minnen från på rymmen. Ja. Ja, ja. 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 Nej. Ja, men jag tar den. Och nu är det dags för vattenskidor.
talat, talat ser det så kallt. Det är Stefans fall ser väl så kallt. Vilka fulingar! Nu så, sätt vi igång. Häng med. Nej då. Där var det högt. Oj. Så. Hej filmjölke. Det kan du. Tack ska du ha, över till banden. Alltså, hur gör man? Vad går de iväg? Det är skitjobbigt. Vem har skjortat ben och lång överkropp? Vem har sport och sport? För grabbarna gillar sport. Och vem gör inte det? Du, häller upp en grogg till. Jag tror folk ser mig överallt från fönstren. De blir ett knä. Det har varit en lång dag. Och inga rimmarna. Det är blått sol ute och det är fint väder. Vi ser det den här veckan. Nu kör vi rocka. Första och enda på hela veckan. Jag lovar. Skål då! Så jävla livligt! Var är Bendo? Var är Bendo? Jag vet inte vad fan det var jag är snart. Jag tror att vi håller på att bli rovdjur. Nu är det full rulla. Tänk om hon menar allvar. Lasse to the station. Ja, jag har köpt min sig igen. Jag ska jaga dem ända in i hovetet. Jag tror att jag tar och klår mig lite. Yeah, yeah! Yes! Ah, give me five! Det är inte en suck att känna igen här, jag lovar. Tjena! Vi kommer från ett program som heter På rymmen. På TV4. Vad mycket brudar det är som är på rymmen. Uppdraget är klart. Radioteatern ger Häng dem i arslet. Det finns inte så himla många gränser där och snyggade på. Ja, nya insatser, nya rymmare. Eva och Ann, Göran och Andreas, välkomna. Tack så mycket. Har ni tittat på rymmen på senaste programmen? Ja. Det måste vara en väldig skillnad vid telefonkioskerna mot när ni var ute. Det är mycket mer folk nu. Hur många var när ni var ute? Ja, runt när vi var i Karlstad här nu, den här säsongen så att säga. Där var det ju kanske en 30 stycken. 30? Ja, ungefär. Och när Jall och Hevi åkte fast i Falun så var det ungefär 700. Mm, det är lite skillnad. Ja, lite intressant vad som har hänt med saker. Andreas och Göran, när man kommer hem från en sån här rymning, hur känner man sig då? Svårt att säga, det är ju väldigt... Det är annorlunda, ja. Otroligt annorlunda. Tittar folk på er, pratar de mer? Pratar ja, oj, de... Jag skojar, du vet, man kan inte åka buss, ingenting. Man, det man slås av när man kommer hem tycker jag det är hur många människor det är som verkligen ser på detta. Överallt. Jag kan ju bara ta ett exempel. När vi söndagen efter vi kom hem så skulle vi gå på McDonald's i Borås, jag och min familj då. Det gick bra. Det gick bra. Här händer det prylar. Nej, men du vet liksom bara... Och då vet, fattar man liksom, oj jag har varit med på tv. Nej, men jag vet att Tobbe har ju som fotsvett. Så att när han gick in i en sko, för han skulle köpa ner skor, då fick han skor. Och där råkade vi fick kalsonger. Vi fick kalsonger. Nej, men man tror ju att man är ute på rymmen fortfarande. Mm, det är det som är jobbigt. Så är det jättejobbigt. Det tog alltså flera veckor. Har det påverkat er på något speciellt sätt? Nej, inte annat än att folk känner igen den naturligtvis. Överallt. Och de frågar var man än går. Är du på rymmen? Mm. Är du på rymmen, Eva? Det är så. Mm. Ja, så att det är väldigt... Ja, det frågar de mig också. Och ja, jag är ju aldrig det. Du är ju aldrig det. Nej, men också den här bilen. Den hatar jag. Den här för spårhundsbilen. Den ser man ju överallt fortfarande. Den drömmer du om. Och den, det liksom, då rycker man till lite extra när man får se just precis den bilen och den färgen. Okej, okay. Du får ta upp det där med din terapeut. Vi tar det senare. Karlstad, det här som hände, SM-finalen, det måste ju ha varit något alldeles enastående. Det var grymt alltså. Det var tungt. Helt suverän. Ja. Det bästa som vi har varit med om i livet. Man hade gåshud. Ja. Det var underbart.
20 000 personer stod och skrek. Mm. Var är Benno? Och Benno var i Örebro. Benno var i Örebro. Och skitsur. Ja. Nej, det var han inte. Hörrni, ni kan sitta kvar här en stund därför att vi ska faktiskt ta och börja dela ut våra priser. Det finns en del som inte tror att detta berör människor. Men vi har alltså haft en omröstning i olika kategorier på vår hemsida. Man har kunnat rösta på tre olika alternativ i varje kategori. Utom i en, där var det fyra, det gäller spårhundarna. Det är 13 000 personer som har varit inne och röstat. 13 000 personer. Och de som vinner i de olika kategorierna, de kan vinna de här priserna. Titta, Pepe! Då tar vi en titt på kvällens priser. Ja, hej mamma! Mobiltelefoner från Sony. Ja, jag kan komma om en timme. Klockor från Certina. Hej då mamma! Samt resor i Sverige med Svenska Turistföreningen. Nu får ni gissa vilka våra sponsorer är. Ja, vi kommer alltså att dela ut i olika kategorier och vi ska börja med att premiera någonting som inte låter så allvarligt, nämligen bästa fint. Men det här är mer seriöst än vad man kan tro. Därför att det här programmet bygger på att man ska lura människor fast man måste göra det med en väldig massa värme. Annars funkar det inte överhuvudtaget. Därför är dessa nominerade. Nominerade i kategorin bästa fint är... Anna och Annette för att de med jättekniv lyckades hålla spårhunden på ett betryggande avstånd. Vi åker ut, nu börjar vi åka här, nu blir det truck så. Gustav och Stefan för utbrytningen vid Gotlandsterminalen i Oskarshamn. Fem taxibilar med filt i varje baksäte. Och Jalle och Heavy för taxifinten i Umeå. Ja, i vanliga fall så brukar det komma in någon sån här jättevacker värdinna och behjälplig. Men vi har valt en väldigt vacker man istället. Jag känner mig väldigt lugn och trygg och säker i den här rollen. Det är Göran som har vunnit tävlingen Gissa mitt kön. Ja, ska vi kanske köra igång det här då? Varså? Jag kan säga så här att vinnare i denna kategori som vi kallar för bästa fint, Det är ett svårt kuvert att öppna. Men vinnare är Jalle och Heavy. Ja, Jalle och Heavy. Ja, ni fick ju se en liten del av den här finten som grabbarna gjorde. Men nu, grabbar, ska ni få se. Ni vann alltså tack vare detta tilltag. Vi sitter och väntar i Umeå på baksidan då, på det här hotellet. Klasa. Vi tror att de, eller där vi vet de har sovit och vi tror att de är kvar. Här är alltså... En, två, tre, fyra, fem taxibilar med filt i varje baksäte. Sen åker vi ut allihop taxorna åt olika håll och Sofia står och filmar. Hon har ingen aning om det. Hon ringer Sofia och säger, okej, Jalle och Heavy. Jalle och Heavy vinner för en enkel men raffinerad utbrytning i en till synes hopplös situation på fjärde och tröttaste rymmaveckan. Vilken taxi kan de vara? Ja. Det är ett fullkomligt genidrag att dra in fem taxibilar och låta dem köra ut. Hur reagerade Sofia? Jag vet inte vart det är hon. Det var nog det enda bra vi gjorde den veckan. Det var fjärde veckan. Det var fjärde veckan. Ni var bra trötta då alltså. Ja, kapslut. Ja, vi ska se om ni kan bli ändå tröttare. För jag ska nämligen tala om vilket pris ni har vunnit. Och det är... Ni har vunnit... Sjunga opera i en vecka. Ni har vunnit varsin...
en veckas vistelse i Algeriet. Nej, jag bara skojar. Ni har vunnit varsin Certina-klocka. Grattis, grabbar. Varsin. Tackar. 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 Grabbarna går upp och fortsätter att fira. Vi ska ta en liten titt på de uppdrag som har förekommit under våren. Och den kategorin vinner man när man har utfört uppdraget på bästa sätt. Alltså det är inte själva uppdraget i sig, utan det är utförandet av uppdragen. Men vi ska titta lite på de uppdrag som har förekommit först under våren. Är du kär i mig ännu, Claes-Göran? Har du kvar dina känslor för mig? Good. Tre, två, ett, nu! Kör! Sprutas! I am an dans, och de tre nominerade i klassen bäst utförda uppdrag, det är de här. Nästa uppdrag är Janne och Heavy för framförande av olika nationaldanser. Gustav och Stefan för dansscener ur amerikanska filmer. Och Tobbe och Tony för framförande av sång- och dansscener ur kända musikaler. Kommer göra. Du kan verkligen det här, du. Då är det så här. Vinnaren är... Vänta alltid på trumvirven. Gammal fin regel. Nu är det så här igen. Håll på du ett tag. Jag har lite problem här. Jajamensan. Säg till om du har träningsverk. Okej. Vinnaren är... Gustav och Stefan! Ja! Jag har aldrig fått vifta av en orkester förut. Det här är skitkul. Ja, det är så fint. Ni kommer i vit smoking, tycker jag. Liksom klass, stil, elegans. Alltså Jalle Heavy kommer se ut som man rånat två ufflådor. Så liksom bara, ja. Det är lite olika. Vi kommer att se mer på skillnaderna senare.
Bäst utförda uppdrag, grabbar. Det vann ni tack vare den här insatsen. Vinnare är Gustav och Stefan för en stor dansupplevelse såväl tekniskt som konstnärligt fulländad. Ja, lite gymnastikupplevelse sådär. Jajamensan. Lite vältränad. Man blev ju det. Ja. Ni var ute i 4 veckor. Och ni behöll samma frisör genom hela serien, tyckte vi faktiskt. Ja, man fick ju hålla flaggan i topp så att säga. Ja, vi såg det. Du var naken på en bild där. Ja. Så att, vi fixar till det där. Grabbar, stort grattis. Upp, fortsätt fira. Så välkommen får vi tala om mer saker. Välkommen. Grabbar. Göran glömde att ge er pris. Oj. Nej, jag ville egentligen ha det själv. Ja. Ah, ni har varit klocken i också. Ja, men så var bra. Precis som Jalle och Heavy. Det vart ju lika där. Du har ingen klocka. Nej, ni såg just det. Så vi fixar vi till där. Nu kan du gå upp och fira. Tänk att Göran glömmer sånt här, ja. Vi ska dela ut ett pris i kategorin riskbonus. Det var ju det lilla extra pris vi la till den här säsongen. När man utförde ett rejält attentat gentemot spårhunden under den första delen av veckan. Attentatet skulle alltså utföras under lördag, söndag eller måndag. Och de nominerade i den här riskbonusklassen, det är de här. Nominerade i kategorin bästa riskbonus är... Jalle och Heavy för smygfilmningen av Robert Aschberg och Staffan Ling i Hässleholm. Göran och Andreas för det vågade framträdandet med SM-vinnarna Färjestad i Karlstad. Och Gustav och Stefan för smygfilmningen av Kent på hotellrummet i Helsingborg. Jag lägger ner det där. Ja då. Ja. Kan du, nu har jag misslyckats varje gång, så om du håller in här så där. Dra inte. Trumvirvel, tack. Vinnare är i denna kategori bästa risk... Jag är inte klar än, fortsätt du ta. Bästa riskbonus! Gustav och Stefan igen! Där var där igen. Ja då. Okej. Okay. Ja, men Göran, inga blommor. Vi har liksom en bonus. Och vi har liksom en kvot när det gäller pengar. Och de... Det Göran visar upp vilka fina blommor som han ska ge till de nästa vinnarna som kommer fram här. Tack, Göran. Där gick den lönen. Ja. Då har vi alltså en liten vinst här igen, grabbar. Och innan vi tittar på ert tilltag så ska jag läsa upp den motiveringen som juryn har bestämt sig för. För att med nerver av stål och iskall beräkning lyckas filma spårhunden på hans hotellrum. Alltså, ni smög in ovetande om, ni smög in för att filma spårhunden Kent Larsen och ni träffade på mördarmöken från Jukkasjärvi. Så här såg det ut. Larsen, Lycksele. Bra råd. Fan, kan inte du ligga ytterst? Du får ligga ytterst. Nej, jag vågar inte. Han är så ful. Jag är jäkligt nervös, men otroligt spännande.
för er som inte förstår hela sammanhanget så det blev ju en liten olyckshändelse där i gasformat när han inte visste att ni var där. Jag menar, efter frukosten gör man ju vissa saker som kille, så att trots att Kent är nykterist så kan man säga att han var pruttfull. Men... Hörru Martin, har du fortfarande din Volvo Amazon till sommar? Kom här nu, vi ska upp i barn och ta en drink! Ibland är det väldigt, väldigt skönt med polis. Hur länge låg ni under sängen? Två timmar tror jag. Somnat ett par gånger. Före eller efter själva? Nej, det var efter. När centrala nervsystemet slogs ut. Morgon slogs ut sådär. Okej. Vi ska ta och titta, grabbar, vad ni vann. Och ni vann den här gången... Ett par klockor. Nej då. Ni vann faktiskt en vandring runt Sylarna i Svenska Turistföreningens regi. Grattis, fjällvandring. På tur. Fortsätt fira. Tack så mycket. Vi hade ju på rymmen i höstas, då hade vi fyra stycken fasta spårhundar. Den här gången har vi bytt spårhundar varenda fredag. Och vi har kört 8 program. Med andra ord, det har varit 16 stycken olika spårhundar. Med mycket olika temperament, mycket olika tillvägagångssätt och utseende. Titta får ni se. Att åka på rymmen. Det är det bästa. Här ligger de. Lösmustascherna. Där. Jag tror inte ens min fru skulle känna igen henne. Då måste vi vara här, det här stora hotellet. Örebro. Det här är genialiskt. Kallas för kartongteknik. Jag är Manuel växellåda från Libanon. Vilken roliga minnen. Jag kan bli med mig till det. Vad säger du? Första tåget går till Västerås 9:35. Rappar på. Ja, lille gullet är så fint. Vad varmt och gott, va? Men här ska cyklas. Ha det så bra, hörni. Nu ska vi se här. Inte skator, utan skator. Så, jävlar skitigt, va? Välkommen hem! Jag försökte göra allt, men tänk dig själv. Två schyssta, snygga brudar. Jag garanterar att du ska göra likadant. Jag skulle aldrig göra så. Jag tänker på mitt team. Jo, men faktiskt... Jag låter mig inte förleda i syn. Tips, Saida. Vi ska ringa Saida. Kom och räck mig då din hand. Ta mig ansvar för varann. Då ska glädjen spira. Jag blir så klar. Jävlar, inga nycklar. Jag får ringa Saida om det också. Det är sant. Det är sant. Jag är jävla trött på folk som ljuger. Det har blivit dags för kvällens avsnitt. Vad är frågan om? Går du ut live eller? Ja, men vad är frågan om? Hur kom du in? Okej, jag måste ha hjälp nu. Fattar ni att det vore en dröm? Tänk om jag åker runt här i min taxibil och så kommer Jalle och Helvi och bara taxi. Det är den gamla sanningen, alltså. Polisarbete är 98% transpiration och 2% inspiration. Skaffa kalsing där man rymmer puggigung lång tung stång. Inte får man frihet i en liten tanga i kakillkalsong. Vi är rymmande på spåret. Jag har min hemliga armé här. Barnen ställer upp här.
så ligger det alltså ett par strumpor som är så sura förmodligen som är spyfärdiga. Åh fy fan! Ja, det var det värsta. Du är i skogarna som sadeln på en häst. Men en barba pappa gubbe i en clownfrisyr. Vi jagar oss nu över äng och myr. Och Lasses händer är störst av alla. Men vi är coola, ja vi är ju kalla. Och Lasses armar är jättelånga. Men mig och Evy kan han inte fånga. Vi tittar hit, tittar dit, vi ser inte ett skit. Vi tittar upp, tittar ner, var är Lasse Kroner? Lasse går utan hår, han har inte ens spår. Han jagar på sitt eget maner, Lasse Kroner! Ja, nu är vi på hemmaplan, nu trivs vi jättebra. Ja, vi är faktiskt hemma i Dalarna. Och stackars Lasse Lidl, han letar och står på. Men han borde stannat kvar i hemmets runda bråk. Var det bra för dig med? Ja. Det är väldigt svårt att inte tycka väldigt mycket om Anna Bok. Vi har haft 5 kvinnliga spårhundar den här säsongen. Charlotte Nilsson är ute och kör någonstans. Emma kunde tyvärr inte komma. Men 3 av dem är här och det är vi mycket glada för. Det är naturligtvis Claire Wikholm, Anna Bok och Sofia Eriksson. Välkomna. Ganska dumt när man ska vinka av orkestern och att de ändå slutar där liksom. Claire, först då. Du som stod på öronen där runt hörnan. Hur mår du? Jag mår jättebra. Inga problem. Du fick inga men så där. Nej, nej. Det var lite större i kvällstidningen än vad du hade räknat ja, med. Ja, det var väl det. Ja, det verkar som att jag ligger i respirator. Jag klarar mig bra. Vad hände då? Du slog sönder glasögonen? Jag slog sönder glasögonen, jag skrapade upp knät och så slog jag i händerna precis som en småunge. Ja. Och så slog jag av ett revben och sen så slog jag av så jag har fått ett fruktansvärt men. Jag tror att det är ett ärr som är 2 millimeter långt. I ögonbrynet det syns väldigt bra där. Vad händer? Du rundade en hörna för fotboll? Jag rundade en hörna och så sögs mina fötter fast i alls på asfalten. Jag snubblade inte ens, jag bara åkte rakt på näsan. Usch. Ja, men vi var ju oerhört imponerade när du reste dig sådär och bara... Jag är på dösk. Brukar du ramla liksom? Ja, men jag har ramlat faktiskt, ja. Brukar du ramla? Ja. Ibland faller det sig så. Ja, mina kompisar har sagt det. Nej. Skyddsdräkt och hjälm på mig när jag är ute. Jag brukar liksom falla och... Täckt av försäkring och sådär. Ja. Ramla omkull. Ja. Anna, du verkar ha väldigt roligt under din vecka. Ja, det är fantastiskt. Det är faktiskt så att jag har aldrig haft så roligt. Inte sur en enda gång. Micke, du bara vill ha samma droger som du. Ramlösa. Ja, nej. Nej, men det var fantastiskt. Och min medarbetare, Peter Sörhammar, kamerakillaren, var
Ja, ni verkar ha väldigt roligt sådär. Ja, jättekul. Ja, det var min mer. Jag menar, det var samma. Det var samma. Ja, vi hade också sådär roligt. Ja, men då så, varför? Sofia, du höll på att råka riktigt illa ut. När du tog tag i Jallo Heavy där. Det var några som försökte hindra dig. Det är många som har frågat mig efteråt. Ja, gjorde du illa dig och fick du tillbaka jackan och sånt där. Vilket jag fick av en snäll människa. Du fick det? Ja, för du ålade liksom ut ur jackan. Jag kastade mig över och ålade mig under. Och de slet av mig jackan. Ja. Och tog den. Ja. Jag kände mig lite som en djurgårdare i AIKs. Och Djurgården vinner liksom. Så att jag kände att alla, ingen i Sverige i alla fall som hejade på mig just... Förutom jag då, som är en tävlingsmänniska. Men de skickade tillbaka checken. Så nu är allt förlåtet och Falun har nog förlåtit mig. Hoppas jag. Vi har varit lite imponerade. Tror ni att man har, över er tjejer när ni har farit fram här. Man har märkt en mer listighet hos er. Är det era personliga egenskaper? Jag hade stått på rymmen för att du skulle upptäcka det. Upptäcka det, va? Ja, faktiskt. Samma fråga som min fru ställde. Nej, men är det något egenskap man kan ha som kvinna som gör det lättare att vara spårrund? Martin, det är ingen drag i bålen vi skulle ha. Nej, men det, jag tror att det är lite som jag påpekar hela veckan. Kvinnlig intuition, det finns inget som slår det. Är det lite så? Vi är starka i armarna, så vi är starkare i skallarna. Än somliga som behöver. Men jag kan säga, eller, som tjejspårhund, när man jagar killar så har man ett visst försprång. Absolut, kanske. Absolut. Jag har jagat tjejer också i förra säsongen och det var mycket, mycket, mycket svårare. För samma människor som jag ska försöka värva har de redan värvat. Mm. Men det är så här och... Heavy var dock svåra, för de hade redan värvat hjärtarna på svenska folket. De hade gjort det, va? Mm. Ja, det blev ju alltså en ohygglig, alldeles enastående folklig resning där. Alla bestämde sig för att Jallo Heavy, det är det som gäller för närvarande. Mm. Tack så mycket. Vi ska prata om någonting som blev alltså något alldeles fenomenalt. För att tv är ju ett medium som har en genomslagskraft som är ibland... Mycket märkligt. Man kommer på fredagkvällen så här, rätt in i vardagsrummet hemma hos folk. Och så står de där, två killar från Dalarna. Och helt plötsligt, för att inga har vetat vilka de är tidigare, så har grabbarna nu sålt 65 000 plattor. Till varje spårhund, varje vecka de var på rymmen, så skrev de... En låt som var fylld av rocktoner, bra texter och alltihopa. Och mina damer och herrar, det är inte utan en viss stolthet vi här på rymmen kan presentera Jalle och Heavy! Vi ska lyckas ännu bättre denna gång. Men med Robban hack i häl kan det rätt så lätt bli svårt. Men vi är rock som macho, vi sätter hårt mot hårt. Och större du har större muskler och mindre hår än oss, så tänker inte vi upp, vi fortsätter att slå. Du är tuff, du är ball, du är cool, du är hård, du är Robben. Och ingen kan ställa så elaka frågor. Rakt över min. Och Lasse spanar på i kinna. Och mig och Jalle kan han aldrig finna. Lasse Kroner, Lasse Kroner, Lasse Kroner.
du är bra. Käkar han granat till frukost, du är allt en tjej vill ha. Men gå staden med liv, här finns ingen kokosnöt. Och ingen vill ju hjälpa dig, fast du är så sen. Gå staden med liv, Sofia. Det gick ju bra. Och nu, vi ska ta en paus här. Men vi kommer tillbaka med mera Jalle och Heavy, mera rymmare, mera spårhundar, olika kategorier. Bilden ni aldrig har sett tidigare. Så vill ni vara med oss, så är vi hemskt glada. Välkomna tillbaka. Tillbaka. Vi är lite glada för det här bandet här, Ambassadör. Ambassadör som är... De är allihopa bröder och det tycker vi känns extra fint i ett familjeprogram så här. Ja, vi ska ta och titta lite bakom kulisserna på ett speciellt område i på rymmen. Ni kanske undrar lite hur det här med kioskerna fungerar och hur får man hem bilderna hit i studion i direktsändning. Här kommer svaret. För en vecka sedan i Uppsala. Bara 3/4 före sändningen börjar teknikerna rigga utrustningen i telefonkiosken. Allt sker i sista stund för att inte röja rymmarnas position. Från telefonkiosken går signalen vidare till länkbussen som via satellit skickar bilden vidare till Martin i studion. Anna Bok på en helt annan plats i stan. Ska jag köra allt här? Samtidigt börjar det dra ihop sig vid telefonkiosken. Nu är det game on snart då. Game on är det minsta man kan säga. Game on är det minsta man kan säga. Jag behåller den här nyckeln. Som jag har sagt hela veckan. Jag ska ta dem och checka upp dem. Nu är det liksom hallå? 1, 2, 1, 2. Hör ni mig nu? Okej, 45 sekunder kvar. När direktsändningen drar igång lyfter helikoptern som sen följer spårhundsbilen under hela jakten. För att i bästa fall skicka hem ljud och bild till Martin Timell i studion. Spänningen stiger. Ska spårhunden hinna fram eller inte? Ja, i normala fall då, så är den här tiden så brukar göra när jag står här. Och då brukar du vara uppe i varv lite grann sådär. Något! Inte så lugn och kontemplativ som du är nu. Nu är jag samlad. Nu är du mycket samlad. Alltså det är mellan 70 och 75 personer inblandade i hela produktionen. Allt ifrån helikopterförare till... Hörru grabbar, hörru, det är mycket citronen. Kan du då servera de här där uppe till gästerna? Jag har sagt det att du ska servera citronen till gästerna. Vi ska ta och... Vi ska ta... Vi fick mycket tillbehör kan jag meddela. Vi ska ta och dela ut ett hederspris som inte har röstats om på vår hemsida. Utan det här är ett hederspris som redaktionen har bestämt sig för att dela ut. Därför att det var ju vid ett tillfälle det utfördes en liten akt som man kunde behöva en trumvirvel till. Tack!
Och vinnaren i detta hedersomnämnande, det är ingenting mindre, ingenting mer än Petra och Julia! Ja! Tjejer, juryns motivering lyder: för att med ett stoiskt lugn stå kvar i telefonkiosken och slitas mellan hopp och förtvivlan när tvivelaktigheter kring regelverket förelåg. Och ni trodde kanske att det var tvivelaktigheter, men det var ju aldrig det. Ni, alltså, situationen var, tjejerna stod i telefonkiosken, och i denna telefonkiosk så var det massa folk runt omkring. Martin Jonsson är slut. I fix. Och då stoppades Hasse Andersson av en mängd små barn, och Hasse Andersson, när han rör sig, står blixten stilla och barn går sönder. Så att ni fick detta hedersomnämnande då, och ni har vunnit ett pris. Vad vill ni ha för någonting? Då, vad kul. Ni har vunnit, det här passar väl er som är sportiga, en vandring längs Kungsleden i en svensk turistföreningsregi. Gratulerar. Tackar. Gratulerar. Ni får med hjälp av Göran ta er dit upp. Här kommer upp av en ja. Och då ska vi alltså gå vidare med de olika spårhundarna. Vi har ju då haft olika, ni har ju sett vilka de var, de här 16. I den här kategorin har vi alltså 4 stycken nominerade, och ni har röstat på de här 4, och de här är nominerade. Nominerade i kategorin bästa spårhund är Nicky Dubois, Lasse Kroner, Claire Rickholm. Vi ska fånga dem. Och Anna Bok. De ska passa sig för mig. Då ska vi dela ut det priset. Om Göran. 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 Ni ser. Vad är det frågan om? Det är svårt att få tag i folk. Är det fest eller snack? Larsen! Larsen där! Det är Micke Dubois som har mottot, det man inte minns, det har inte hänt. Om du håller i här, trumvirven är på gång. Bästa spårhund korad 1998 vårsäsong på rymmen, och vinnare är Anna Bok! Anna Bok! Ja. Ja, men det här Anna, det tycker vi nämligen att du var extremt värd. Vi har inte hört någon... Skit jag nu då härifrån. Det är tacken för att man får här i livet. Jag gjorde så gott jag kunde. Det var inte så illa. Kan du inte ta sista fruktdryck? Kom här nu. Du är polis, va? Jajamän. Det här är för att du bjussar så extremt mycket på dig själv. Det finns liksom inga gränser. Du... Hjälp mig, Göran! Nej! Det är ont! Ja. Aj! Göran lär vissa polisgrepp till Micke, och jag ska nu läsa upp det pris som Anna... Gud, det här räcker! Nej, sluta nu. Det här är ingen hejd på vår... Det där var fel kategori, Göran. Men gud, alltså det här...
herregud. Yeah. Ja, men det är ingenting att bry sig om. Det där var bara en bil. Vad fan ska du med det? Vi har alltså... Ja, Herren gav och Herren tog och så blev det Micke Dubois. Bästa spårhund, vinnare, Anna Bok. För effektiv spårning med ett sensationellt gott humör. Du ska tillbringa en vecka på Islands häst i Vålådalen. En vecka. Tack så hemskt mycket. Tack snälla. Sådär. Ska vi gå ta en köttbit? Ta hand om Anna och bind Micke Dubois så ska det här fixa till sig. Vi talade ju tidigare om en slags giganternas kamp. Och det är inte Göran och Micke vi pratar om. Utan det är de två spårhundspar som har varit ute. Rymmarpar menar jag förstås. Som har varit ute allra längst. Som har varit ute i 4 veckor. Det är... Jalle och Heavy och Stefan och Gustav. Det är lite rörigt, Micke Dubois, kan jag säga. En studio så här om det är direktsändning. De här har haft helt olika infallsvinklar och anfallsvinklar när det gäller rymningen. Men trots att det var så olika så gick det ju väldigt bra. Vi ska titta lite på skillnaderna. Under den tid som dessa två rymmarpar har varit ute i fält har vi noterat att de har ganska olika matvanor. Breakfast in bed, det är inte varje då. Hej på dig. Levande ljus har vi här. Romantiskt. Nu ska Jalle vara. Jalle och Henry intar ofta sin näring på så kallade snabbmatställen. Nu blir jag tvärvande. Medan Gustav och Stefan försöker följa kostcirkeln. Folk tror att vi ska norrut, men vi ska söderut. Gustav och Stefan planerar sin rymning in i minsta detalj, varför de oftast lyckas hålla sig undan från spårhunden. Jalle och Heavy har en helt annan taktik, men lyckas ändå. Vi måste försöka springa lite mera och gömma oss lite mera, men just nu vill vi bara ha... Just det. Ja, det ena paret fungerar som ni ser närmast som en schackdator. Jo, jag sitter här och kollar på en alternativ flygplan. Vi kunde åka pendeltåg upp till Handen och därifrån kanske ta en taxi. Det andra paret mer som en slumpgenerator. Men vi har en plan. Ja, för i Möro. Ja, för i Möro, men sen har vi ingen plan, vi lovar. Låt oss nu titta lite närmare på hur våra rymmare väljer att förflytta sig. Och ni vet förutsättningarna. Det gäller att till varje pris hålla sig undan från spårhund och spaningsledning. Jag har utarbetat en ny modell för den här veckan. Och det är en kombination av, som jag sa tidigare, taxi och cykel. Vilket gör att vi förmodligen är spårlöst försvunna mest hela dagen. Om spårhunden ligger och väntar vid busshållplatsen i någon stad, hoppa då av ett par hundra meter före och gå istället. Medan Gustav och Stefan lägger sin tid på tidskrävande förflyttningar, lägger Jalle och Heavy hellre sin tid på... Fel storlek på hjärnklubban. Här har vi Dalarnas svar på Jurassic Park. Det är en röva Volvo för att följa oss. Vi vet att det är dom, vi vet att... Jag de där inne nu? Ja, det fick jag såg i nära blåa bin. Bakom. Hon är överallt. Ja, det är... Skit i Sofia ett tag. Ja, nu... Får du inte med honom? Nej. Nu! Ska vi för första gången på 4 veckor köpa nya kalsonger? Nu har vi bytt kalsonger. Nu har vi bytt kalsonger redan. Nu har vi bytt kalsongerna. Ja, nu sitter vi här på vårt hotellrum i Kalmar och bara myser och har lämnat ett meddelande till Robert Aschberg. Och... Ja, vi ska fortsätta i morgon med ny kraft och ny energi. Åh,
Om ni undrar vad det där var, så var det just det ni trodde. Vi ska ta och prata med dem. Jalle och Heavy, Gustav och Stefan, välkomna. Sätt er så. Ja, grabbar, hur kommer det? Jag måste sitta så nära den här killen. Hur kommer man på att filma det där? Vi fick instruktioner innan vi stod ut på rymmen. Att vi ska filma allt. Filma allt. Vi var glada att det inte blev riktigt så allt. Så hade jag viktig information att säga just när jag var lite nödig. Så. Det går ju inte att skjuta på sådana tillfällen. In och ut. Filmar när vi får mat och ska filma när vi ut mat. Jag tycker att vi kan skönja en viss skillnad i stilen här. Ni var lite mer strategiska, så här, lite mer stressade och planerade. Och ändå så höll det precis lika bra som för grabbarna som vars plan var att inte ha någon plan. Kan ni förklara det? Kaosteorin, va? Vi vann mer pengar. Nej, jag vet inte. Men det var ju så här på slutet att ni Jalle och Heavy, ni kunde inte komma in i minsta samhälle för ni hade journalister efter er. Nej. Nej. Så ni hade i princip inte pallat en vecka till? Nej. Nej. Hade ni gjort det, tror ni? Ja, vi hade inget problem med sånt. Jag har ingen som känner igen oss. Ja, tjenare, det är ändå en del. Jag har sett en, läste väl i alla fall en 40 tidningsartiklar om er, så det borde väl ha hänt någonting. Man kan faktiskt se ditt hyrmärke där bak i fracken. Eller i små... Det är reklam, kan jag få den här gratis, tror jag. Skulle ni kunna tänka er om det? Absolut. Ja, absolut. Ja. Skulle ni kunna tänka er om det? Med nya ansikten. Ja. Och så ska ni då ut på en turné i sommar. Ja, vi tänkte det. Och spela på 50 platser. Ja. Inte med ambassadör. Ja, nej, Ben och Magnusson ska inte med Micke Dubois. Det är... Och ni har alltså sålt nu, vad är det, 70 000 skivor? Det blir mer och mer varje gång du säger det. Ja, men det blir det. Tiden går ju. Ja, det är 60. Nej, men 65 var det senaste jag såg. Och så läser då... i tidningen idag. Det läser du i tidningen? 65. Ha? Det stod så. Det är inte klokt alltså. Nej. Något här har vi, sånt här har vi inte varit med om sen Snoddas faktiskt. Ha? Jag hänger med sånt. Snoddas svängar med. Ja, men vad fan, det här är väl jätteskojigt. Jag tycker ni är värda allt där. Häng på oss så roligt ni kan. Och Gustav och Stefan, svik aldrig ett ideal med klass, stil, elegans. Det har hedrat er. Tack så mycket alla fyra faktiskt. Tack. Ja, det är mycket bra. Ni kan sitta kvar här. Därför vi ska nu kora kategorin som är kvällens tyngsta kategori, får vi säga. Det som hela programmet bygger på. Vi ska kora de bästa rymmarna som har funnits. Och de nominerade är följande. Nominerade i kategorin bästa rymmapar är Jalle och Heavy. Gustav och Stefan. 0, 30 000! Tobbe och Tony. Ja. Och det är alltså ni som har varit inne. Ni 13 000 som har röstat på hemsidan har kommit fram till följande resultat. Vi trumvirvel så det donar om det. Bästa rymmarpar i på rymmen enligt folkets röst. Jalle och Heavy! Jalle och Heavy! Där tar de. We'll be right back.
som har sålt 75 000 skivor. Och det är bara i Västergötland. Här får ni alltså varsin mycket välförtjänt statyett på rymmen 1998. Bästa rymmarpar. Varsågoda. Men som om inte detta vore nog så ska ni få mera. Ni får varsin veckas klättring i Kebnekaise. Ja! Ja, vi kan ge dem en riktig applåd, det är de värda. Det är bara att ta emot. Det är bara att hacka i sig. Ja, vi klarar en 5 veckor på rymden. Ja, men framgång föder framgång och det här är ni värda. Det har vi sagt tidigare och det säger vi igen. Grabbar, är ni beredda för lite mer musik? Mentalt sådär? Ja. Ja, bra. Vi skulle nämligen, Göran och jag, vilja avsluta den här programserien genom att säga tack så väldigt mycket för det här året. Vi tror nog, eller vi kommer väl tillbaka nästa år, Göran? Jag hoppas det och då säger jag bara en sak. Då ska vi lägga in fokus på jakten. Ja, det är... Fokus på jakten. Ja, Göran, vi kommer nog göra det. Så att, hörni, tack så hemskt mycket för den här säsongen. Vi ses med på rymmen nästa år. Men nu tycker jag vi avslutar detta med Jalle och Heavy. Mer musik med Ambassadors. Ni kan väl i alla fall, även om ni inte har mikrofoner så kan ni väl utföra någon fridans. Har vi mikrofoner, Torn? Nej, Ambassadör får lira era låtar. Det blir lite stimpengar, så det. Jättebra. Men damer och herrar, på rymmen är slut för den här säsongen. Tack så hemskt mycket. Vi ses igen. Tack allihop. Tack.